och vi välkommen i Smökuna Hornens Mumma. Idag jag i finaste vitigahuset av Ötterlandet och vi är för att smaka fräscha japanska mat, sushi. Ja, väl. Kan man väl? Nej, så att låta på mig. Ja, tack att han är. Vad var det i sig? Detta var nog bara fiskron och så fiskur. Man inte bör kappa vintela skola. Ja. Bara är det bara blå? Nej, det kappar vi. Ja. Det lillesta äppeljuice i hemmet. Det är inte äppeljuice, det är nog vinter. Kappar vi? Jesus, man! Okej. Vi getter det. Nej. Vi har inte så mycket. Vänta, ser du detta som är utan? Så. Ser du men? Smör. Nej, så bara, ja, vet du vad sojs? Det är smör. Nej, så här är det smör. Så inte bara... Sojs så jag bara sätter i fett i munnen. Ja. Och jag har ju tysku. Nej. Ja. Så bara, vet du vad sojs är? Nej. Eller du och vad är det? Det är bara kvit fisk. Är du ovan det på sushi? Det räcker? Är du ovan det på sushi? Är det visst riktigt? Ja. Jag ska väl bästa men. Det är koken. Nej. Jag ska bara fiskera. Vänta, det kan bara inte skåla lite. Och vad ger du så sushi i räkor? Vad ger du för sushi? 0,0. Är det efterrätter? Nej. Is!